Och så börjar vi nästa dag i Orwell. För er som inte hängt med under de två tidigare delarna så rekommenderar jag att ni tar en titt på dem först. Anledningen är för att det har hänt en hel del. Framförallt så förföljde vi Nina Maternova när hon skulle plocka upp sin son. Hon trodde hon var förföljd av en stalker, och när vi avsåg att gripa henne så dödades hon i eldstrid med polis. Och det är dags för oss att logga ut från den här dagen. Dag nummer 4. Minnesol. Och vi är tillbaka. Det verkar som att vi fick personen bakom bombningarna. Allting pekar på det, men till vilken kostnad? Gjorde vi det rätta genom att flagga henne som farlig? Var det vi som dödade henne? Jag tror faktiskt att trots att jag är emot hela det här systemet som vi använder för att spåra personerna som sköter om de här bombningarna, så gjorde vi rätt i att markera henne som beväpnad. Därför att hon var det, och hon var också övertygad om att någon följde efter henne. Det sagt så var det vår handledare som bestämde att polisen skulle gå in aggressivt. Och jag tror att mycket hade kunnat vara vunnet genom att inte gå in aggressivt, utan antagligen försöka oss på att förfölja henne till hennes plats istället. Och försöka ordna någonting på det viset istället för att rusa in på den plats vi visste hon skulle vara. Det intressanta är att Symes vet uppenbarligen inte vem han pratar med, och det här är första indikationen vi har fått på det. Och Symes vill här att vill antagligen här ha någon slags förtröstan över att personen som han pratar med och får i princip får all sin information av gör det rätta. Men han vet inte det. Vi vet att Abraham Godfells är hjärnan bakom anfallen. Som sagt, vi vet så mycket om det som vi kan. Därför att han har själv erkänt det i sina mejl. Det måste finnas någon ledtråd mot honom som vi har missat. Och vi behöver fortsätta kolla upp honom. Vi behöver väl kolla Harrisons timeline. Har han antagligen en uppdatering. Juliet ringer Harrison. Nina är död och de diskuterar saken. Juliet verkar chockad. Juliet avslöjar för Harrison att det finns någonting som spårar henne. Samma sak med... Och Harrison har fått samma sak. Jag tror att de vet att det här systemet... De fattar att
vi kanske lyssnar på det här. Harrison tror att vi håller på att plantera bevis. De vill kontakta Sandras advokat. Abe kände Josef. Ja, men det visste vi faktiskt. Vi behöver lite basics om vem Joseph Langley är och vi behöver kolla på gamla. Men vi behöver fokusera på Abraham Gosselts. De tänker kontakta Initiate och se om han kan hjälpa dem. Är fel profil, vi behöver gå till. Så han har skickat ett mejl till Initiate. Han har bjudit in Initiate för att gå med i FOT. Vilket jag måste erkänna antagligen för Initiate kanske inte är världens mest frestande tanke just nu. Jag kan inte hitta. Jo, där hade vi Initiate. Vi måste kolla igenom gamla källor för att få en status på Joseph Langley så att han nu är ett target. Juliet's timeline. Jag är fortfarande inte uppdaterad. Vi har en bild nu och vi har att han var Cassandras advokat. Alleged perpetrator of Boston bombing is dead. De använde dessutom hennes arméfoto. De stormade hennes lägenhet, påstår de. Vi vet att det inte stämmer. Vi vet att hon drog ett vapen, vilket stämmer. De hittade tydligen en bomber. Vi vet inte om det är sant. Vi får se vad vi mer kan hitta gällande. Vi vet faktiskt att han fanns på
på listan från och att han att han kom därifrån. Får se om det finns någonting mer vi kan. Hans adress och date of birth vore ju för sig väldigt bra att ha, men jag vet inte om vi har det eller någonting i den stilen just nu. Det finns någonting kvar vi kan undersöka här någonstans, men frågan är bara vad det kan vara. Flood aid stable. Vi vet att de sysslade med minerna där, men det verkar inte som vi kan hitta någonting mer. Vi har Jules timeline här och den har vi gått igenom ett dussintal gånger bara för att den är flaggad. Och mycket mer än så fanns det faktiskt inte. This woman a terrorist. Vi försöker just nu hitta mer information på den punkten. Vi har inte så mycket annat gällande devices. Och så vitt... Ah! Vi har nu hennes rapport här. When prompted to surrender, the suspect instead shouted out aggressively while procuring a firearm aiming at one of the executing special agents. The suspect then opened fire, wounding special agent on the left shoulder. In defense, special agent drew his pistol and returned fire as the situation briefing had already suggested to proceed with extreme caution. The suspect was hit in the chest twice, causing her collapse. An ambulance was called, but the paramedics were unable to resuscitate the target. Time of death was announced at the scene. Nu har vi hans hemsida här. Jag tror att vi kör den bilden. Han ser mycket äldre ut på den bilden. Kan det finnas två av dem? Ja, alltså vi vet redan att han är ihop med Cassandra Watergate och att han har gått i samma skola som... Vi får se vad Juliet har att säga till Joseph. Josef har hört från Cassandra. Antagligen kommer Cassandra säga att hon blev arresterad. Alltså vi är ju väldigt uppenbara med att vi avlyssnar folk och det kan bli väldigt intressant. Det är intressant att Josef tror inte på storyn att hon inte vill prata med honom, men det tror inte jag heller på. Abraham asked me for a favor about someone called Nina. Vi får se.
Kan det handla om vårdnad? Snackade med Harrison, de kan titta på alla av oss. They might lock us up straight away. I mean, can they do that? Uppenbarligen. Even with the safety bill in place, they all need solid indication that you're all involved in the bombing. Also, honestly, I'm not sure what constitutes as a solid indication these days. Det intressanta är att solid indication är inte så solid, enligt mig i alla fall. Han ska läsa upp lite på lagen och se om... Det mesta verkar faktiskt connected, säger jag som har en översiktsbild och i princip kikat hela händelseförloppet. Utom bomberna, men... How can I join when I've joined fort when I'm already a part of it? Det är lite intressant. Vi får se vem vår kära initiate faktiskt är. Initiate, Warrior of the Web. Jag tycker faktiskt vi lägger till det som hans occupation bara för att ha lite roligt. No comment! Friend me to get express security flaws news. Place of residence, the omnipotent interwebs. Alltså inget av det här stämmer ju i princip. Och han gillar giraffe with hats. Jag skulle också gilla giraffe with hats. Lazy password, som det finns en Facebook-sida så det vill jag också följa den faktiskt. Och all the memes. Alltså jag vill kom igen. Han följer så fantastiska Facebook-sidor. Han förklarar data wars. It's a trap. Initiate made a little game. Horn versus horn. Ja, vi kan inte spela det. Fan också. Open letter to Victor Rosen. Det var lite intressant. Tydligen försöker han utpressa Victor Rosen och det verkar ju gå lagom bra. They actually hire a lot of interns and only very few people ever get permanent contracts. Så det är inte en trevlig sak för dem att göra. Vi ska se om vi har någonting annat här. Var har vi Joseph Langley? Vi kanske ska lägga till det där också. Det kan finnas mer här vi behöver ta en titt på hans vanliga profil. Åh, han har också varit i armén tydligen. I Argentina. Att han har utbildningen där, det vet vi redan. Vi har hans nummer där och hans jobb-e-mail där. Och då fick vi upp någonting för listener. Vi har en okänd person här. Ah, det är hans PC. Bra. Den kan du...
The head engineer warned me that apparently there's a glitch that caused devices we were monitoring to malfunction at times. The issue has now been fixed. Ja, det tror inte jag på om jag ska vara helt jäkla ärlig. Hello, Joseph. I assume you know who I am. One of your clients, one certain Cassandra Watergate, is currently held in investigative custody. As far as I'm informed, if both of you have some kind of liaison, well, it's none of my concern. It's heartbreaking to know lovers are apart from each other. I am in a position to change that if you deliver incriminating material for a person named Abraham Gottfeld, a member of the activist group Fort Form. I know that you have been in contact with. Jag är rätt övertygad om att jag vet vem som har skickat det här förbannade e-postmeddelandet. Jag skulle gissa att det är våran kontrollant. Vi skickar det till honom bara för att se vad reaktionen blir. Nej, det här är någon annan. Kan det inte vara någon som faktiskt skulle kunna ha det? Joseph, it's done. Don't work too much, Laverne. I have not been in contact with Abraham Goldfuss for a long time. I cannot meet your demand. I will deliver additional information on members of the activist group Forked. Only if you mind our agreement, Cassandra Watergate must be set free tomorrow, not a day later. Huh, I didn't expect him to give in so easily. Ska vi gissa att Joseph det är Symes som utpressar Joseph Langley? Det känns lite uppenbart. Vad vi gör just nu är sinnessjukt olagligt. Alltså, hacka oss in i hans dator och eventuellt bryter. Han har varit gift en gång i tiden, antagligen inte gift nu dock. Gillar att fiska. Han håller en ren papperskorg. Dancing in the rain. Det här var faktiskt en väldigt söt bild. Det verkar också som han är lite äldre på den här bilden än vad han var förut, men... Browser history. Det här är intressant. Han rensar sin historik regelbundet. Det där kan vara ett webhandle. I hope you don't think I avoided writing due to asking you about ongoing financial support for Nina. It wasn't that. Det där var intressant. Tydligen så var det Cassandra. Han bad honom om tjänst gällande Cassandra. Fick Cassandra frikänd. Och sen så blev de ett par. Och tydligen har han försvarat Abraham Goldfeld. Och varför har han frågat angående Nina? Det är ju väldigt intressant. Ja, så jag tror att det snarare kan ha handlat om barnet i sådana fall. Att Abraham kan ha varit farsa till barnet. Got the impression that the government is up to no good. Hitta någon som du inte kommer gilla alls. Orwell. Det här är intressant. Orwell är alltså inte ett officiellt system. Det verkar vara ett system som kan lägga allting på nätet under övervakning. Vad menar du med allt? Allt som den här konversationen, varje samtal, hemsidan, kanske PCs, whatever.
Harrison har svårt att tro det. Och det här känner jag igen. Jag har varit i Initiates skor. Jag försökte övertala folk om datalagringsdirektivet och om IPRED och folk sa bara nej, det där kommer aldrig hända. They outsource surveillance to people outside the nation. Så vi tillhör alltså inte ens samma nation. These people are supposed to collect pieces of data from websites, all kinds of communication and whatnot, and send it to the Orwell mainframe. It's safe to assume nothing is safe even more. Anymore. Det här är intressant. Så vi är alltså inte från samma nation. Och vi kan inte förfölja folk utanför nationen. Also explains what happens to Nina, I guess. This is everything we fought against. Please chill, man, or we will regret it. Det här kan bli intressant. Smart. Använder deras chat-tool som tydligen inte är väl... built-in cipher. Antagligen så att... It's a custom encryption algorithm which will be easy to break but off records and that's what we need. They probably cannot break this, not right away. Gives us a couple of messages, probably. Just remember to write quickly. And keep your fingers crossed this will work at all. Reports of unknown cryptography. I can't even. Orwell should be able to break the encryption in mere seconds. Vi får se om det stämmer. Om kryptot verkligen kan brytas så fort. Men vi kommer vara tvungna att hantera mycket data väldigt fort. Och jag tyckte inte om vad som hände förra gången vi var tvungna att göra det. Jag behöver lite tid att hitta entry point och kommer bara ha sekunder. Kommer du göra med vad jag hittar där? Start a war on the government. Ja, jag hade inte tänkt att vidarebefordra den frasen faktiskt. Dessvärre så verkar det fortfarande inte som vi har fått igenom en hacking. Eller gått igenom det där. Jag tänker inte skicka in det där. Oh, this could be interesting. Mr. O'Donnell, it has been brought to our attention that we actively participated in suspicious groups in the past or the present. Det verkar som att han precis dessutom blev avskedad, vilket inte kommer göra honom gladare om jag ska vara helt ärlig. Vem gjorde det här? Ja, det... Det kan man ju fråga sig.
I have no idea who leaked this info, certainly not me. Only a few people can get the data on our back end. Doesn't aid us in our investigations, quite the opposite. The government versus Abraham Goldfeld, Langley Försvarare. Breaching the terms of an employment contract. The plaintiff's claim was granted. The medical condition of the defendant could be proven by his physician. The court could see no justification for the defendant's absence from work since the defendant appears to be unhappy. The court was able to recognize a breach of the terms of the contract. Försvaren måste försvara the plaintiff med att försvara hans, eller, ja. Det här är intressant. No, not permissible in court. Det här är tydligen jätte hemligt och plaintiff var regeringen. Så det var lite annorlunda. Någon måste ha känt honom om det sedan. Varför stämdes han över? Och dessutom förlorade han fallet. Konstig vendetta. Dags att hitta killen. Om vi kan. Vi ska nog lägga in hans arbetsadress åtminstone. Juliets timeline har inte heller uppdaterats speciellt mycket. Harrisons har uppdaterats också. Entry 1 Godfeld. Vi får se vad det var han hade för något problem. Abraham Goldfeld har cancer som inte går att operera. Och han förväntas inte överleva. Nu har vi dessutom hans date of birth och hans adress. Antagligen är han inte där, men vi får ta en titt. Det fanns ingenting annat i där som vi kan ta en titt på. Han påstår också att han han vägrade först, sen så tog han det hela. Vi kan inte hitta någonting annat på den punkten heller. Vi kan i och för sig behöva fortsätta gå igenom hans där var till Karen. Apart from your number of clients dropping steadily, your expenses at the end of the, especially via that credit card. Samma kreditkort som Cassandra fortsätter använda gick upp med 218%. Vad kan det vara? Vad kan det också vara? Donation. Jag förstår att du hjälper en vän, men du måste sluta vid någon. Jag håller med om att avskeda Mrs. Winters. Du har också en dedikerad sekreterare du inte behöver, eller... Så vi lägger till det där. Men
Men han tackade nej till ett fall, intressant nog. Vi kanske borde lägga till det faktum att han verkar vara lite i finansiellt trubbel. Vilket skylls på two future crimes. Det verkar inte som att vi har mer att hitta här om jag ska vara helt ärlig. Vi har redan tittat på det mesta som går att hitta. Så, då gäller det bara att hitta var i helsike. Vi behöver ta reda på om Josef Langley assisterade Nina Meternova och hitta vart Abraham Godfells är någonstans. Det borde vi väl få reda på genom banken, men frågan är om vi har någonting på den banken. Ja, alltså dessvärre så hittar jag ingenting där. Jag hittar bara O'Donnell Harrison. Och vi verkar inte ha hans bankkonto ännu. Vi får se om vi kan hitta det på hans dator. För det kan vara så att vi inte har... kollat noga. Ah, där hade vi hans bankaccount. Det var precis det vi letade efter. Intressant att han skulle lägga det i sin header. Eller i sin... i det fältet. Jag brukar inte lägga mitt bankaccount där. Jag lägger fan knappt mitt Swish där. Då ska vi se om vart vi hittar banken någonstans. Då är det kanske högst upp nu bara för det. Japp. Där har vi vinet som Cassandra köpte, om jag inte har helt fel. Recurring donation, frågan är bara till vem. Men vi vet redan vart donationen kan tänkas vara någonstans. Vi kan kolla hans bilder. GOP certificate. Och så får vi helt enkelt över det. Det verkar som att det kan vara en donation till det här stället. Harrison snackar med Juliet. Han blev avskedad, men det visste vi redan, som vi har koll på hans mail. Cass har blivit arresterad, men det visste vi också. New evidence in the officer injury, inte bombningarna. Det här är lite annorlunda. Vi får se om han vill imponera på Juliet eller om han behåller sin opsäck. Snyggt. Han vill inte involvera Juliet i vad det är som händer här.
kontakt Joseph Langley skrivit någon till Juliet samtidigt som han skriver till Harrison O'Donnell. Vi måste följa båda just nu. Undrar om man kan kommer ta åt sig fallet. Vi kommer behöva ta en nära titt på det här. Juliet vet inte att vi kan läsa allt de skriver. Harrison är smart. Han fattar. Vi får se om de verkligen gör. Yes, han lyckades hindra henne från att göra någonting sådant. Juliet har nog rätt approach gällande det här skulle jag säga. Får vi se vad det är de säger. De verkar inte som de förstår att vi kan höra vad de talar om dock. The law guy. He is the law. Eller någonting sådant. And to pry on their lives if necessary. No, they use it as a sorry excuse for spying on people all the time, intimidate them. Vad som är farligt för det är att individer kan bli åtalade för indikationer. I specifika indikationer, det kan räcka med att någonting ni sa i ilska kan göra er farliga. Transitivity of indication. Ni har en grupp, ni har en aktivistgrupp, det länkar er till varandra. Nu är det nog tillräckligt indication att om Abraham skapade tanken för att göra brott eller terrorism så har de så kan de arrestera er alla. De behöver bevis för att Abraham behöver bevis för att det var fredligt. Okej, okay, så Abraham var rätt reclusive. Ninas plan för Circle Mall visade sig vara en katastrof. Jag är inte helt säker. Then Jules took over the planning with the two other protests. False intentions and bad planning cost us. You and Nina, me, each and everyone is guilty of deviating from age intentions. Jag får nästan hålla med om att det är Nina som
Julia tycker inte någon är oskyldig. Jag håller inte med. I suppose it's going to benefit you too as well if you can remove from custody. Ja, det håller jag med om. Problemet är att vi vet vart det är någonstans. Eller vet vart det kan vara i alla fall. Men vi får se vad... Saken är den... Ja, alltså jag håller med. Vi ska inte arrestera någon av de här jävlarna. How to start repairing my notebook. Det där är Juliet. Fan också. Vi måste nu komma in i den innan... They have Rosen materials for PR. Orwell has lost the connection to the main server. Det där är intressant. Det var en fälla. Det var en fälla. De visste vi skulle hugga på det och det där var en fälla. Och vi gick rakt in i den. InfoSec säger att de har avertat attacken. Jag tror att attacken var på hennes dator. Och Joseph Langley ändrade sig att han inte kommer få någonting. Vilket är intressant. Han verkar ha blivit ändrat sig på den punkten. Internt projekt Demagog. Stelligen. Han kom från Tyskland där han fortfarande har familj. Och där har vi essay draft, men där fanns det inte så mycket att kolla på. Hans browser history innehåller ingenting överdrivet speciellt. Och vi har greetings från Copacabana där. Han... Herregud. Han är rapporterad saknad. Undrar vad som händer om vi söker under hans... Det är lagligt att byta ens namn när man invandrar, men väldigt få gör så. Och det gjorde den här personen tydligen. Han lämnade sin familj bakom sig. Och vi har nu ett gammalt foto. Vi behåller nog det gamla fotot. Attacking Orwell worked, but not for long, and not again, not this way. I got a gift for you. Take a look at your forked web server. Handle it with care. Så var har vi initiate, för vi vet att det var han som anföll Orwell. Det var ett backend breakdownish. Men vi behöver nu veta vad som finns på forked webserver. Gunther Aarons är död.
Men jag tror inte det. Jag tror att det här är ett filospår. Jag tror att Initiate kan vara han. Precis. Screw Orwell. The truth is in there. Jag tror att vår hacker antingen är den här personen eller låtsas vara den här personen. Det är... helt övergivet. Och eftersom det var helt övergivet skulle jag gissa att... han har fejkat sin egen död och flyttat. The Orwell Project. Vi är dessvärre helt offentliga nu. Vi försökte och försökte få ut vårt budskap, men vad vi än gjorde så var det inte tillräckligt för att få er uppmärksamhet. Och nu dyker ni upp på vår trappdörr oinbjudna och vill fortfarande ha uppmärksamhet. Välkomna, välkomna. Nu när ni är här så ska vi ha ett litet samtal. Jag har någon här som desperat vill möta er alla. Världen, möt min goda vän Benjamin Costigan. Benjamin, möt världen. Benjamin här är en agent i ett projekt de kallar Orwell. Aldrig hört om det. Ingen överraskning. Det hade inte jag heller. De vill inte att vi ska veta. Åtminstone inte ännu. Orwell gör det enkelt att spionera på alla med bara några musklick. Vanligt folk rekryterat från var som helst i världen gör de här musklicken som om det vore ett spel. Och där är Benjamin. Han är precis den kille som tittar på er data. Tittar på den och säger, den här, den ska vi låsa in. Den här liv ska vi förstöra. Vilket jävla jobb. Och nu kan ni fråga, var fick den här Hancock sin information från? Orwell. Saken är inte säker. Nej, jag förväntar er inte att tro mig det. Jag skulle vilja att ni gör någonting bättre. Fråga Benjamin. Ja, jag glömde nästan att ni inte känner till honom. Fråga honom. Här är hans adress. Om ni skulle vilja besöka honom och skicka mina bästa önskningar så skulle det vara mycket uppskattat. Vi tar hand om de som sitter på andra sidan Orwell som tittar igenom era personliga saker och flinar när de tittar på era nakenbilder. Tanke är er vän. Vi kommer ta dem åt er. Tanken måste vara fri igen. Det där ser ut som någon vi känner, eller hur? Och vi verkar inte kunna skicka in det. Vi behöver antagligen en profil för det. Vi måste hitta rätt profil för... Vi vet vem Symes är nu. All information vi kan hitta om honom lägger vi just nu till. Inklusive hans adress. Och han behöver gå hem. Och vi har precis hittat allt vi behöver för idag.